Stockholmsbörsen tappar fart men stiger fortsatt svagt. Wall Street går mot en riktigt stark öppning, speciellt då Nasdaq efter AI-bolagets styrkebesked igår. Välkomna till torsdagens börskoll. Ja, Avanza har en ny vd på plats. Gustav Unger plockas ifrån Nordnets styrelse. Och så fördjupar vi bilden. Expanderande storbolaget Nvidia rusar ju i förhanden. Tim von der Karl Armfelt är med oss här idag. Och så har vi tyska industri-PMI som kom in återigen svagt. SEB:s Markus Widén berättar hur det här påverkar eventuella räntesänkningar framöver. Men vi börjar i Avanza som efter en lång process och bakslag nu har utsett en ny vd. Det är Gustav Unger som plockas från konkurrenten Nordnets styrelse. Och den här gången har bakgrundskontrollen varit extra noggrann. Ja, det är bra att du frågar det. Nej, men alltså det är i princip har vi gjort tre bakgrundskontroller. En har gjorts internt här och sen så en har och även här gjorts externt. Plus att även våra headhunters har gjort en bakgrundskontroll. Så att det är liksom från tre olika vinklar har man gjort det här. Och Gustav har befunnits hel och ren. Så att vi känner oss ganska trygga, men man ska aldrig säga aldrig. Nej, men Gustav, har du något skelett i garderoben? Ja, jag har fått den frågan så många gånger här under de sista veckorna. Jag har gjort massa bus i barndomen och så vidare. Men jag tycker inte alls att jag har några skelett i garderoben. Allt är preskriberat. Ja, det här är ju en process som Finansinspektionen gör och det är så regelverket ser ut. Men jag hade aldrig tackat ja till det här jobbet om jag inte var absolut säker på att jag är hel och ren. Och hela intervjun hittar ni på di.tv. Noterar att Avanza stärks 1% efter beskedet. Så till det som stärker världens börser. Nvidia-rapporten som var klart bättre än väntat. Det ska vi prata om nu. Säg välkommen till Tim von der Karl Armfelt. Tack så mycket. Det här var ju en kanonrapport som återigen slog högt ställda förväntningar. Samtidigt så var det ju många investerare som plockade hem lite vinst inför. Tvivlade du någonsin? Jag tycker ärligt talat att det är alltid otroligt jobbigt när du har ett innehav eller ett bolag som är bäst i världen på nisch och som är priced to perfection. Och sista åren har man varit med ett Evolution eller ett Novo Nordisk och man fått leva med ett kvartal där bolagen ser ut att vara väldigt dyra. Och där är ändå Nvidia unika. I att de är den ultimata vinnaren på generativ AI, men det är också ett väldigt högt värderat bolag. Så jag tyckte att gårdagens rapport var exceptionellt jobbig att sitta och vänta på. Och den slog ju då återigen förväntningarna. Vi ser ju hur aktien rusar här i förhanden nu, även om mottagandet var lite försiktigt till en början. Men för första kvartalet då, Nvidia spår intäkter på $24 miljarder. Ser du att bolaget kan fortsätta prestera på de här nivåerna och ha den här tillväxttakten? Alltså, om man gör bara en reality check då, för ett år sedan i Q4 omsatte bolaget $6 miljarder och i år så omsätter de $22 miljarder. Det ska inte egentligen gå för ett bolag att gå från 6 till $22 miljarder i omsättning. Och då ser de från Q4 till Q1 så ska växa från 22 till 24. Så är det realistiskt? Ja, definitivt. Vi har lagt otroligt mycket tid på generativ AI och jag tycker ändå liksom det de säger igår på kolet och det som står i rapporten som min största takeaway är att de säger ändå att nu har den här inflektionspunkten skett för generativ AI. Det är många sektorer, många industrier, allt från hälsa till finans och bank till industri som köper deras GPUer för generativ AI. Och det är därför de kan gå från 6 till 22 och det är därför de kan gå från 22 till 24. Så att det är verkligen en breaking, det är genombrottspunkten. ChatGPT blev precis som iPhone en innovation som kommer att gå till historien. Och hur man vänder och vrider på det så är det svårt att hitta något annat bolag på börsen som blir en tydligare ultimat vinnare på generativ AI än Nvidia. Sen kan man diskutera några av de andra big tech-bolagen som också säkert kommer få lite medvind. Men Nvidia är den ultimata vinnaren. Så ja, $24 miljarder, det är alltid jobbigt med bolag som växer så snabbt. Vi såg ju det inom medtech, ett antal bolag som fick under covid då en uppsving. Så gick det 1-2 år och de intäkterna försvann. Skulle det vara så för Nvidia, ja, men då blir det jobbigt. Så att jag tror det är nog den största frågan. Kommer du få väldigt mycket intäkter nu i 1-2 år? Eller kommer de kunna göra det som vdn sa igår på kollet? Att fortsätta växa varje år nu 5 år i rad?
Så det kommer vara en diskussionspunkt. Mm. Men för det här är en aktie, alltså om vi inte bara tittar på bolaget har ju haft en otrolig resa, det har ju även aktien haft, och er Tin World Tech adderade ju Nvidia under 2023. Liksom, hur ser du på potentialen om vi ser på aktien härifrån? Mm. För 3 år sedan när vi startade World Tech var det ju tanken att det skulle vara lite mer mellanstora teknikbolag inom tech och hälsa. Sista 3 åren så har allt värde i globala börsindex skapats av de absolut största bolagen. Och för 1 år sedan när vi la all vår tid på generativ AI så kände vi att vi faktiskt ville öka upp lite i big tech. Så vi tog in Nvidia i januari för 1 år sedan. Och även då var aktien högt värderad. Det var ganska jobbigt att plocka in den i portföljen. Vi har inget mot tillväxtbolag men är ändå högre värderat än många andra innehav. Så att vi är väldigt glada för att vi har Nvidia. Det är 4% av fonden, så normalt stort innehav. Inte kanske 8% som vissa FANG-dominerade fonder är. Så normalt stort innehav. Så det var jobbigt att plocka in det. Men 1 år senare, när vi har lagt mycket tid på sektorn, så känner vi ändå att det är tydligare nu att Nvidia kommer närmsta 1 till 3 åren att bli den tydligaste vinnaren på generativ AI. Och 2, generativ AI är här för att stanna. Det genomsyrar väldigt många industrier, väldigt många bolag, och det kommer ändå nu löpande lite datapunkter som visar vad man faktiskt kan använda det till också. Carl, när man lyssnade till vd:n där, Jensen Huang, han skulle sagt på callet där att efterfrågan på Nvidias senaste produktsortiment kommer att fortsätta att överstiga tillgången under resten av det här året. Det kanske gör det lite lättare då att känna att man har plockat in det i portföljen, för det låter som resan kommer fortsätta, eller? Jo, för bolaget. Men bra bolag eller bra aktie? Så återigen, vi vill hitta ultimata vinnare i tekniknischer. Nvidia är en ultimat vinnare, men det är alltid jobbigt när bolag är priced for perfection. Så det är det. Värderingen i Nvidia är det vi har kämpat emot hela förra året. Och det är därför vi har haft en normalstor position och inte vågat ha det som ett jätteinnehav. Tidigare har man jagat bolag som har varit värderade perfekt, och det är inte alltid det slutar bra. Men 1 år senare ska jag ändå konstatera, ja, de är den ultimata vinnaren. Och jag tycker ändå, nu man tittar på Sora, som är nästa generation av videoverktyg som OpenAI jobbar med. Det är ändå nästa datapunkt förutom Microsofts Copilot som visar vad kan man faktiskt använda den tekniken till. Så att jag tycker när det kommer lite fler datapunkter som visar att generativ AI är här för att stanna och Nvidia är den ultimata vinnaren. Så tänker man då Mag7 eller FANG, så kommer Nvidia vara en medlem av den här lilla exklusiva klubben av 5-10 bolag som är bland de 5-10 största bolagen i USA kommande år. Spännande att säga det här med Sora, för vi har liksom översköljts av de här videorna nu på sociala medier och blivit liksom förundrade över kraften i det där. Är det de sakerna du tittar på, eller är det någonting i rapporten som, liksom som du tar fasta på när du gör din analys? Jag tycker att när han säger då den här inflektionspunkten för generativ AI och pratar om att riktig industri är som då finans, bil och hälsa. Det är de som köper de här GPU-erna och faktiskt nu i stor skala börjar köra generativ AI på till exempel gammal forskningsdata. Det är ändå riktiga industrier med en riktig applikation. Och det blir på något sätt kanske lite mer riktigt då än om vi tar Will Smith käka pasta, som är de videos man kollar på själv. Så att det håller på att ske på riktigt här och nu. Tillbaka till, ta Ericsson eller Nokia för 20 eller 30 år sedan. Man köpte sin första mobiltelefon. Då fanns det analytiker som sa, okej, men alla köpte en telefon, då kommer tillväxten att bli negativ. Om man har köpt ganska många telefoner själv sedan 96. Och det är en fråga också i Nvidia. Bygger alla de här big tech-bolagen nu ett kolkraftverk som kan producera i 10 år? Eller kommer de tvingas att köpa ett nytt GPU varje år? Och de som har en dator hemma och tittar också på Moores lag, så är det ju inte ett kolkraftverk. Utan man kommer ju tvingas att köpa fler GPUer för varje år som går. Och jag tror att det Nvidia jobbar väldigt mycket nu, det är att göra de här strategiska samarbeten. Som gör att i princip alla big tech-bolag som vill sälja då generativ AI som tjänst, det vill säga motsvarigheten till cloud providers fast för generativ AI, de har ju nu alla samarbeten för Nvidia. Flera av dem vill göra egna chip, men Nvidia är nu väldigt duktiga på att använda sin monopolistiska situation för att ändå bygga ett långsiktigt samarbete. Så att om man jämför med Tesla för ett par år sedan, Tesla kikade mycket på. Elon Musk var otroligt duktig på vissa saker, framförallt kanske för 5 år sedan när det var lite tidigare hans tillväxtresa. Men Tesla har ju inte samma inträdesbarriärer som de andra bolagen i Mag7. Det kommer ändå nu väldigt många andra duktiga elbilstillverkare, inte minst från Kina.
Finns det risk att det kommer andra konkurrenter som också blir duktiga nu i den här boomen? För Nvidia så kan man säga att instegsbarriären är mycket högre än för en elbilstillverkare. Så att det är, återigen, de har kommit in i MagSeven, det är ett av världens största bolag. Det är EV/EBIT, ungefär 35 i år, någonstans där man kollar på värderingen. Men instegsbarriärerna är ju ändå brutalt stora. Och det finns några då, Sam Altman, Google, som vill designa egna chip. Men fortfarande så kommer ändå Nvidia, oavsett vad Google gör, vara den ultimata vinnaren inom generativ AI. Men Nvidia är den ultimata vinnaren inom generativ AI. Tillbaka då till aktiekursen. Om man som investerare eller sparare går in nu, så är det ju ändå många som höjer ett varningens finger att man är lite för sent på bollen. Hur ser du på risken att börja komma in på de här nivåerna? Ja, vi har tagit den här lite tråkiga mellanvägen. Att det är ett mellanstort innehav. Vi tror på dem långsiktigt. Vi lägger mycket tid på generativ AI. Och de två bolag där vi tycker att generativ AI är lägst varierat i dagsläget, det är faktiskt Microsoft och Google. Och om man tar Gemini, som är Googles sista stora språkmodell, så visar det sig faktiskt nu att den är ungefär 20 gånger mer effektiv än GPT-4. När man pratar med ingenjörer som jobbar med stora språkmodeller så säger alla att Google är duktigare än OpenAI på att faktiskt bygga språkmodellerna. Men OpenAI har ju kommit 2-3 steg längre att göra kommersiella produkter som folk använder. Så att Google är väl det bolag, om man är en värdeinvesterare inom tillväxt, där ändå den här AI-optionen är väldigt lågt prissatt om man tänker sig värdering och tillväxt. Snarare där då än att börja gå in i Nvidia på de här nivåerna. Ja, ska man vara lite tråkig om man vill tjäna pengar på AI, så då ska man kanske inte slängas över Nvidia dagsläget. Men återigen, när ett bolag kommer i en så här unik position, för det är ändå den största industriella revolutionen på länge och det kommer vara återkommande intäkter i många år. Så det är omöjligt att ge ett råd till någon. Jag kan säga att Nvidia är det mest svåranalyserade bolaget vi har i hela portföljen på sätt och vis. Vad ser du för potential i andra AI-bolag? Om du pratar lite Google och Microsoft och sådär, vad ser du där? Om man gör då en sektoranalys så kan man tänka sig så här då. Ta cloud providers. Det finns 4 stora i världen. AWS är störst, Google är topp och även Microsoft med Azure. Det är ju en marknad där det är få aktörer som har i princip hela värdet. Alla sektorer som gått från offline till online, det blir inte 30 vinnare. Det blir 1, 2 eller 3 stycken. Så vi tror inom generativ AI, så det kommer finnas de som bygger järnvägen. Det är Nvidia, de gör chippen. Och i dagsläget så är det den mest tydliga vinnaren. Sen så kommer det finnas de som äger järnväg. Och där tror vi ändå att både Google, Amazon och faktiskt då Microsoft kommer vara relevanta aktörer. Men det är svårt att se att det kommer någon ny från ingenstans. Och det är svårt att se att det ska vara 30. Så att precis som med cloud providers kommer vara få vinnare. Det kommer vara att de största har sådana enorma skalfördelar så att det blir svårt att konkurrera. Så big tech är netto den största vinnaren på att också då faktiskt serva den här järnvägen kommande år. Och tänker man sig då, vilka bra lok finns det? Där har vi under sista året ökat i Adobe. Vi har ökat i Microsoft som kommer med Copilot, som vi också tror de faktiskt kan dubbla sin betalning från respektive användare. Men i övrigt så har vi hittat förvånansvärt få lok. Så att det blir just då järnvägsproducenterna och järnvägsägarna som man får lägga vikten vid i det här läget. Och sen då, första kilometern är ett ultramaraton. Det gäller att vara otroligt nyfiken, vända på varenda sten. Men tillbaka till Nvidias rapport. Att gå från 6 till 22 miljarder dollar omsättning och ha en 50% i marginal. Det här är ett iPhone moment. Det är något som vi kommer leva med och förhålla oss till i alla sektorer. Och vi kände väl också att det var en revolution för ett år sedan som inte var kryptovaluta utan någonting på riktigt. Och det har ändå besannats. Så att framtiden är ny teknik, inte gammal teknik. Det visar faktiskt också Nvidias rapport. Kul med de här järnvägsliknelserna på tal om industriell revolution här nu, eller en teknisk revolution. De är ganska bra faktiskt. Men hur tänker ni att ni ska vikta ert innehav till den här järnväg, lok, ägare och själva tågen? Då tror jag fortfarande då att om man tittar på cloud de sista 10 åren så har det varit då järnvägsägarna som har lyckats bäst och inte de som har tillverkat järnvägen. Så att det är någon slags grundprincip. Men där är fortfarande ordet ute. Och just vad gäller lokomotiv då, där har det varit ändå förvånansvärt få. Tittar man då på en kreatör som har använt då Adobe Photoshop i 30 år, den kanske har testat lite Midjourney nu, men om Adobe bara har okej generativ AI,
så faller man tillbaka till att använda ett gammalt arbetssätt man är van vid. Men sista året så ändå lite färre lok än just järnvägsägare när vi gjort den här analysen som har stuckit upp och faktiskt kommit med kommersiella produkter. Så att det blir precis som cybersäkerhet. Cybersäkerhet, jättesvårt att hitta enskilda bolag, men cybersäkerhet kommer in i alla bolag i hela världsekonomin. Och just nu inom hälsa, vi kan inte identifiera ett bolag som kommer tjäna pengar 2024 på generativ AI. Däremot vet vi att ett bolag som Novo Nordisk, de kommer öka produktivitetsgraden tack vare sina verktyg. Så då kan man inte välja ett enskilt bolag, utan ska man ha exponering, då tror jag att det är mer faktiskt just då järnvägsägarna där man ska lägga tiden när man analyserar de här bolagen. Men ser du att ni viktar om det här mot liksom Nvidia, mot Adobe, mot Microsoft, eller vad tänker du? Vi har en ganska stor andel i dagsläget, men jag kan säga att man blir ju mer sugen på att öka bara efter gårdagens rapport. Så är det verkligen, och man blir mer sugen när man ser ett Sora, för att det visar också hur många industrier som faktiskt påtagligt kommer att förändras. Också tillbaka till det här digitala hjulet. Hur lång tid det har tagit för OpenAI? Allt går ju väldigt fort. Vare sig det är ett dataspelsläpp eller en ny social media. När sociala medier styr allt så är det väldigt många användare som på kort tid adapterar de här nya teknikerna. Och det talar också för att om det dyker upp nya saker inom AI som faktiskt kan visa både tillväxt och lönsamhet som vi gillar, då gäller det att vara lite mer kanske öppensinnig än vanligt just vad gäller AI, tror jag. Men Nvidias storlek gör ju att liksom index flyttas beroende på om det går bra eller dåligt. Idag ser ju Wall Street framförallt då Nasdaq ut att stiga klart givet hur Nvidia ser ut att gå. Hur, liksom, Nvidias rapport, hur mycket mer kraft ger det till Wall Street och liksom till hela sentimentet? Det är ju väldigt jobbigt att hela värdeutvecklingen i vare sig ett S&P eller ett Nasdaq är koncentrerat i bara 7 bolag. Det skapar väldigt stora imbalanser, och det är nog väldigt drivet av många passiva fonder och många indexprodukter. Så att om man tittar bara en storlek under de här, så är det ändå väldigt många bolag som har gått sidledes, även fast de har faktiskt utvecklat både vinst och omsättning åt rätt håll. Så att just den imbalansen, det är väl aldrig bra när det blir som 2001 och Ericsson blir för stor del av ett svenskt index. Och det är det som börjar ske nu i Nvidia, det är väldigt lik faktiskt dynamik. Men det är de här sektorerna med monopolister. Och jag tycker en sak som vi i World Tech har kämpat med sedan dag ett, som ett viktigt ledord, det är att hitta ultimata vinnare i många, många olika nischer. Det kan vara allt från betalningar till AI till olika nischade SaaS-tjänster. Så att någonstans den amerikanska approachen, försöka identifiera en ultimat vinnare tidigt och sen vara extremt långsiktig när det har kommit in ett sådant bolag. Det har funkat i Amazon, det har funkat i Google, det har funkat i Facebook. Och det känns ju lite som att Nvidia ändå är det hörnet av schackbrädet, även fast värderingen är hög. Så att jag tror bara att lägga mycket tid på ultimata vinnare. Och var 5:e till 10:e år så kommer det komma en sån här teknikrevolution. Vi lever i en digital tidsålder, och när man tittar på värdeskapande på börsen eller ute i ekonomin så är det uppenbart att mjukvarubolag och innovativa bolag, det är vår tids framgångssagor. Så att vårt fokus känns ju liksom än mer relevant. Sen kommer det aldrig vara lätt. Alltså generativ AI kan man lägga hela sin dagliga tid på att analysera. Så det sker väldigt, väldigt fort. Och då är det svårt. Ursäkta. Vi ska prata mer bolag med dig alldeles strax. Då ska vi fokusera mer på svenska börsen. Men först tänker jag att vi ska ta och kika till hur Stockholmsbörsen rör sig. Ja, Stockholmsbörsen avancerar med stöd från stigande omvärldsbörser med lejonparten av storbolagen på plus. SBB sticker ut med en uppgång på 6% följt av Electrolux och Atlas Copco. I botten på samma index H&M och Nibe. AstraZeneca handlas utan rätt till utdelning och sätts ner med ungefär lika mycket på börsen. Saab tappar 3% efter en rekommendationssänkning till neutral från Citi. Sobi pressas också av en rekommendationsförändring där Deutsche Bank nedgraderar rekommendationen för specialistläkemedelsbolaget till behåll.
Och det är många bolag som har rapporterat idag. Krisande Viaplay rusar 18%, mer om det alldeles strax. Marknadsundersökningsbolaget Sint ökade sitt justerade EBITDA-resultat till 15,2 miljoner euro i fjärde kvartalet. Samtidigt så minskar omsättningen med 10% för bolaget. Aktien backade inledningsvis men är nu upp 5%. Better Collective som släppte sitt bokslut efter stängning igår tappar 5%, 3,5% nu. Besparingsprogrammet IFR Nordic som inleddes under fjärde kvartalet 2023 väntas medföra besparingar om cirka 60 miljoner kronor per år från andra kvartalet i år. Aktien backar över 6%. Fastighetsbolaget Catena stiger 5%. Driftöverskottet i fjärde kvartalet var 359 miljoner kronor och förvaltningsresultatet 258 miljoner. Fastighetsbolaget Sagax hyresintäkter uppgick till 1,1 miljarder i fjärde kvartalet och förvaltningsresultatet uppgick till 909 miljoner. Den aktien stiger 3%. Konsultföretaget BTS ökade EBITDA-resultatet med 22% i fjärde kvartalet och aktien stiger 5%. Så ser vi investmentbolaget Lundbergs som ökade resultat per aktie från 6 kronor 10 öre till 29 kronor och 25 öre. Utdelningen föreslås höjas från 4 kronor till 4 kronor 30 öre. Det är i linje med höjningar tidigare år och den aktien stiger 1,5%. Nu ska vi ta oss till lite makro för preliminära PMI-siffror från Tyskland, Frankrike och EMU visar idag fortsatt krympande ekonomisk aktivitet ute i Europa. Framförallt stod inköpschefsindex för tyska industrin ut och den sjönk till 42,3 där väntat var 46,1 och det här var åttonde gången i följd som PMI-utfallet i Tyskland kom in under 50-gränsen. Och vi frågade Marcus Widén, makroekonom på SCB, hur stökigt det här är just nu. Nej, men jag menar, det är ju en av våra viktigaste handelspartner, men det är också tydligt då att Tyskland har ju varit föremål för den liksom största utmaningen som vi har sett de senaste åren. Energifrågan i samband med att Ryssland attackerar Ukraina och de problem man har där. Men sen också kanske kopplingen till viss del även till Kina, att de har liksom mer produktion där och att Kina har gått knackigt. Så det är liksom att det är inte små bäckar, men ganska många saker som går motigt för Tyskland just nu. Hur mycket påverkar Tyskland och så att säga euroområdet i stort och liksom ECBs syn på marknadsprissättningar just nu? Ja, men Tyskland är ju som alltid viktigt, men då får man väl liksom i den här situationen då ändå observera att Frankrike, Spanien och Italien, de andra större ekonomierna då motverkar till viss del. Och när det gäller ECB så tycker jag väl ändå att realekonomin borde ju spelar viss roll, men just nu så är ju känslan av att det är någonting som är lite mer av sekundär karaktär eller kanske ännu längre ner på listan. För ECB har ju på något sätt från att i höstas i vintras fokusera väldigt mycket på inflationen här och nu, så har man ju då den senaste tiden börjat fokusera allt mer på att hur viktiga vårens rönerörelse blir för att blicka fram för inflationsförutsikterna i euroområdet som helhet. Och hela intervjun med Marcus Widén finns på di.tv. Vi blickar mot Stockholmsbörsen då, vi pratade om den nyss. Det är ju rapporter som har tagits emot ganska blandat den här säsongen får man säga. Några av Tins största innehav, Evolution Surgical Science. Där jag tänkte att vi börjar i robotkirurgibolaget. Hur ser du på bolaget efter rapporten? Det var ett svagt fjärde kvartal ska vi säga. Ja, medicinteknik har vi generellt haft ett väldigt, väldigt starkt start på året. Och då är det alltid lite lättare att vara lite mer så här laid back om man har något enskilt bolag som inte kommer de bästa siffrorna. Så Medtech för oss har varit otroligt starkt bidragsgivare år. Och det är väl Surgical som hade den sämsta rapporten. De behåller ju sina mål 2026 i omsättning och marginal. Och det de säger i Q4 är att de har haft lite lägre försäljning inom educational. Vanligtvis så brukar det vara mycket kvar av en budget, att sjukhusen tar Q4 och väldigt mycket av de här avsluten sker framförallt i december, klassiskt mjukvaruförsäljning. Och det skedde inte i år. Nu har vi träffat bolaget och jag tycker liksom att ändå den förklaringen håller. Jag tror inte att de försöker sopa något under mattan. Utan Q4 blev inte samma starka säsongsmönster som det brukar vara. När vi gick ifrån kvartalsrapporten ska vi säga att lite tråkiga siffror. Men det är ingenting i rapporten som ändrar vår långsiktiga vy. Det är ett bolag som har hög tillväxt, hög lönsamhet, en unik position. Tittar man på kursreaktionen så såg vi också då att Intuitive Surgical, som är en kund till Surgical Science, hade ju en väldigt stark Q4-rapport.
De talar om att antalet robotingrepp har ökat väldigt mycket. Och då tänker väl många att då borde väl ett Circle hänga med direkt. Men då inser man att det är lite annan kanske dynamik då i det här förhållandet. Och därför tror jag också att kursen var ner lite extra mycket. Så att sämsta rapporten bland våra medtech-innehav. Men jag tyckte det inte var något som gör oss nervösa över bolagets liksom konkurrenssituation eller produkt. Roadmap, utan jag tycker mest att det ser väldigt bra ut. Tycker också att det ser ganska bra ut för Evolution som också är ett stort innehav. Där har vi fått flera nyheter också efter rapporten med att en spelmyndighet i USA lägger ner sin förundersökning mot, eller utredning mot bolaget. Man har ett samarbete med Caesars. Evolution har ju liksom, vi såg hela 2021-boomen och sen så har det ju varit lite tuffare. Men ser du att man är tillbaka på sin fina tillväxtresa härifrån? Jag tror att tillväxten kommer att vara lite lägre. Och det är inte för att de växer långsammare, det är för att basen är så pass mycket större. Vad träffar bolaget och samtliga konkurrenter på ICE för ett par veckor sedan? Vad ska man då säga om ICE-mässan? De har ju två konkurrenter som heter Light & Wonder och Playtech. Båda känns väldigt, väldigt trötta. Den enda konkurrenten som har lite spänst i steget, det är Pragmatic som fortsätter att ta lite marknadsandel. Och då kan man ställa sig frågan, Evolution har alltid tjatat om, vi ska vara paranoida och vi ska behålla distansen produktmässigt till tvåan. Hur mycket distans bör man behålla för ett Pragmatic? Jag tycker man ska lägga mer tid nu på att analysera tillväxten i EBIT för bolaget och tillväxten i fritt kassaflöde, återköp och utdelning. Så tittar du på återköp och utdelning och fritt kassaflöde, då finns det all anledning som aktieägare att vara otroligt optimistisk till det de gör. Även fast man har en lite lägre tillväxttakt. En annan insikt, Evolution. Vi har följt bolaget sedan IPO. Träffat dem många gånger. Jag tror ändå att vi har underskattat hur bra Martin Carlesund är. Det är en företagsledare som åker runt hela jordklotet. Tror han har varit mycket i USA sista tiden. Och faktiskt stängt lite strategiska samarbeten. Så att någonstans, de här entreprenörerna gör enorm skillnad. Det gäller ett paradox, det gäller ett Evolution, det gäller ett Surgical Science. Och det känns ändå som att Martin har faktiskt lite mera ambition och energi än även av många andra väldigt duktiga företagsledare. Vi försöker ju få Martin Carlesund till studion. Vi får se när han får till det mellan sina olika resor. Ja, nu kanske han har fått en heads up i alla fall att vi är intresserade om inte annat. Vi ska också hinna med ett av era mindre innehav. Det handlar om marknadsundersökningsbolaget Sinter. Kommer med rapport idag. Har nu stigit faktiskt 5%. Det brukar slå ganska mycket på de här rapporterna. Vad säger du om dem? Man hade ändå en omsättning som sjönk med 8 miljoner euro. Vad tänker du långsiktigt? Vi är tre bolag med stor nettoskuld. Det är Sinch, det är Sint och det är Embracer. Och där av de tre så tycker vi att Sinch är de som tydligast nu har kommit ut av problemet i att deras nettoskuld sjunker faktiskt nu markant, 10% per kvartal. Så de har ändå visat dem att kassaflöde och att de kommer att klara att få ner sin skuldsättning. Då har vi då Embracer och Sint som är lite kvar. De ligger 6 månader efter ett Sinch i sin omställning. Så båda är kanske lite mer svåranalyserade än gemene bolag i portföljen. Och Sint specifikt då, om man ska säga någonting intelligent, så hur man vänder vidare på det. Nu har jag träffat Giles Palmer rätt många gånger. Det är en person som kom in i det uppdraget och efter att ha varit vd ett kvartal insåg att det var otroligt mycket mer att fixa i produkt, i kultur och i den här bolagsresan än vad han trodde när han tog jobbet. Så han har nog varit ganska frustrerad och slitit sitt hår nu under en period. Och jag tycker det finns ändå små tecken här i Q4-rapporten att man börjar röra sig i rätt riktning. Han var ju väldigt optimistisk på kolet kring att just produktkonsolideringen, att gå till en plattform från 4, ha en API, går lite bättre än väntat. Det jag hade önskat var väl att se någon krona till i kassaflöde och se att nettoskulden kom ner lite mer än vad den gjorde. Så att det är ett bolag där man måste fortsätta liksom, ligga nära bolaget och analysera dem under hela 2024. Så det finns små tecken på att de rör sig i rätt riktning. Så försiktigt optimistisk, men det är inget bolag som man likt någon nordisk bara kan stoppa i byrålådan, utan de måste fortsätta få ihop produkten, få ner nettoskulden och sen när de har fått ihop produkten visa att de kan växa omsättningen igen. Och det viktigaste nu då, det blir så här, under den här konsolideringsperioden, får de vara en svag tillväxt då, då kommer det inte vara något problem alls. Det är jobbigt om omsättningen krymper varje kvartal nu tills man har en produkt. Ska man säga någonting är alla mjukvarubolag som vi kikar på. Så att hitta bolag som på riktigt har en produkt med en API och helt global i sitt produkterbjudande, de bolag tenderar att gå mycket, mycket bättre.
Har man gjort många förvärv och sitter med liksom icke-konsoliderad mjukvarukod, det är svårt över tid om man ska vinna stora internationella kunder. Och där har ju Giles ändå satt ut då någon slags flaggpost för vart han vill. Och är nu väldigt, på kolet var väldigt glad över det steg man tagit i Q4. Men det måste de ju fortsätta göra. Så att de är fortfarande, kämpar i rätt riktning men har mycket att bevisa under 2024. Men på omställningstemat ska vi prata lite Embracer då också. Tar små steg i rätt riktning, men Lars Wingefors har ju kämpat länge nu. Vi kan vara glada att det finns någon som kämpar. Annars hade det varit Viaplay, annars hade det varit kört. Så att Embracer, jag tyckte också, precis som Sint, så var det ändå ett myrsteg i rätt riktning i Q4. Jag tror det folk missade var att de faktiskt betalade ut då 2 miljarder kronor i tilläggsköpeskillingar. Hade inte det legat i Q4 så hade det varit lite mer uppenbart att nettoskulden minskade. Så att ett kvartal då när nettoskulden är liksom visuellt lite upp, det tror jag att det är väldigt många reagerade på. I Q3 så minskar nettoskulden, det blev liksom relief rally för aktien. Och nu i Q4 så tror jag folk tyckte att just den punkten var lite extra jobbig. Det var mycket viktiga titlar i Q4, som är nästa kvartal. Vi har gått igenom hela den serien med titlar som kommer. Det finns både några som kan förvåna på uppsidan och nedsidan, så är lite spretigt. Och det är frågan liksom, hur mycket måste man lyckas med genomsnittstiteln för att nå sin målsättning på 7-9 miljarder i EBIT. Vi tror inte särskilt många faktiskt. Men det som många pratar om och som Lars Wingefors också har varit inne på är ju, det så ser man ju hur flera spelstudios läggs ner, men man pratar också om att man måste sälja av en del av de förvärven eller spelstudiorna som man ändå har. Vad säger du där? Vad är på gång? Alltså, drömmen är ju att de kan, precis som då Sinch, minska nettoskulden med 10% per kvartal utan att sälja någonting. För då får inte Lars någon brådska. Om man tar alla förhandlingar genom världshistorien, så den som har mest tid brukar vinna en förhandling. Så det är ändå drömläget om man skulle se Q4 att nettoskulden på eget bevåg börjar gå ner lite svagt. Läser man mellan korten, vad de sa på callet, vad de sa under Q&A och det de skrev i kvartalsrapporten, så andas de ju ändå att de ändå har försökt att göra något lite större här under Q3 och kanske inte kommit helt i mål. De andas ju lite att det som varit den trånga sektorn inte varit pris, utan det är snarare att man ganska invecklad bolagsstruktur, det kan vara IP-rättigheter hit och dit som är lite kors och tvärs. Så att min känsla är att ändå större sannolikhet att de säljer någonting markant inom ett halvår än att de inte gör det. Mm. Och vad är markant? Ja, det är väl något. En köpeskilling som i alla fall är ett par miljarder SEK. Ja, och ändå liksom tar nettoskuld kanske från 16 till 12, 10 eller alltså, kanske inte hela vägen till 8. Jag tror att om man ska fissa så kommer de sälja 2 större enheter. Det är som den känslan man får. Ja, för jag tänkte det, du var inne på tid innan. Hur mycket tid har man innan man måste också få in liksom betydande medel för att få ner skulden ännu mer? Ja, om det fortsätter gå med förlust så skulden ökar varje kvartal. Då spelar det ingen roll om du säljer av 2 bolag. Men om skulden på eget bevåg börjar gå ner lite långsamt varje kvartal. Det viktigaste är ändå CapEx OPEX. Får de till det så har bolaget ett fritt kassaflöde med eller utan en avsäljning. Det är ändå ännu viktigare. Och där kan man också titta lite på run rate nu i Q4. Och inse att det tar lång tid att ta ner CapEx till den målsättning man har satt. De känns ändå som att de har gjort ett bra jobb och de är väldigt trovärdiga där de har presenterat. Man blir lite avundsjuk på Activision som ägs nu av Microsoft, som sparkade då 9% av alla anställda tror jag var på en dag. Så för Embracer har det tagit längre tid. Men en sak vi hade missat, det är ju faktiskt att de har gjort sig av med 20-25% av anställda nu i PC-konsol. Det är 8% på gruppnivå. Men alla jobbar inte med PC-konsol. Så där så tror jag också många har missat att de förändringar de gjort har varit ett krafttag. Det är inte så att Lars sitter i Karlstad och tycker att allting är bra och struntar i den kritik som varit. Utan det känns som att de jobbar väldigt, väldigt hårt. Att de har en väldigt tydlig plan. Att de har tagit sig en bra bit på vägen. Men fortfarande, det är inte världens enklaste uppdrag. Jag tror det är lättare att vara Lars än att vara Barack Obama med Obamacare för ett antal år sedan. Men det är ändå en tuff uppgift att få ihop det här. Och framförallt då, om man tar ett Saber eller ett Gearbox, då var ändå löftet till entreprenören att vi ska ju växa de här bolagen. De vill ju verkligen göra stora och fina titlar. De vill ju göra någonting stort. Och då sen komma 2 år senare och säga, nej men nu kör vi lite Texas Chainsaw cost cutting. Den är inte enkel att sälja in. Och därför så är den här resan då, det tar mycket tid och det har varit komplext.
Men de står ju fast vid att de ska nå de här målsättningarna i Q4-rapporten, både på CapEx och OpEx. Och där kan man också leka lite med fritt kassaflöde. Så att i år så gör de då 7 miljarder i EBIT. Det vi vet är att de tar med CapEx-budgeten med ungefär 2 miljarder. De tar ner OpEx med ungefär 800 miljoner. I nästa år så kommer de ungefär under 2 miljarder lägre i earnouts. Så man tänker sig alla de effekterna och att organisk tillväxt är noll. Då borde det ändå bli ett ganska okej fritt kassaflöde. Som är lite beroende på liksom hur bra ROI får din PC-konsol. Så att det som är tacksamt med Embracer nu är att du kan i princip lägga ner PC-konsol så hade bolaget varit mer värt. Men fortfarande, de ska kämpa sig ur den här uppförsbacken och visa att de är på riktigt. Vi hoppas att de lyckas. Ett ganska lite mindre innehav idag än vad det var för ett år sedan. Och även där är vi lite försiktiga generare att vi vill se bevis på att de faktiskt lyckas ta det sista steget. Istället för att chansa och tänka att ja, det här är ett bolag som kommer att gå fantastiskt nästa kvartal. Så att myrsteg i rätt riktning, Lars är en god kraft. Tror man på Lars kan vara aktieägare, tror man inte på Lars då får man titta på Nintendo, Take-Two eller kanske Paradox. Så hoppas vi på de där Q4-släppen också då, att de blir bra. Okej, i alla fall. Ja. Stort tack Carl Armfelt för att du kom hit. Och med det så har ju Fredrik blivit dags att titta på dagens största rörelser. Ja, vi tar ett kik på utsprängda Viaplay som ju rasade igår och idag har rapporterat. Rörelseresultatet landade på 230 miljoner kronor, vilket var i linje med förväntningarna. Nettoresultatet blev en förlust på 2,9 miljarder kronor jämfört med 250 miljoner i kvartalet i fjol. Och när man siktar framåt så spås rörelseresultatet för 2024 landa mellan minus 250 miljoner kronor och plus 50 miljoner kronor. Aktien har svarat bra på den här rapporten från då väldigt låga nivåer ska sägas, handlas upp omkring 20%. Och dessutom ska vi säga så har danska Viaplay-chefen Lars Bo Jeppesen återigen tankat aktier. Han uppmärksammades ju när han i januari köpte 240 000 aktier till den dåvarande kursen 3,39 kronor. Låter kanske billigt men det var dyrt jämfört med idag. För den här gången så handlar han aktier 1,6 miljoner stycken för 90 öre styck. Så ska vi också se på ett rapportras idag för snortlistade Advice som levererar utrustning och tjänster till sjukvårds- och forskningsenheter faller 15%. Det trots att bolaget ökar både resultat och omsättning. Justerat EBITDA-resultat 115 miljoner kronor för fjärde kvartalet 2023 med en justerad EBITDA-marginal på 29%. Bolaget föreslår ingen utdelning för helåret. På ett års sikt kan vi säga att aktien är upp 14%. Och med det så ska vi ta oss fram till morgondagens agenda. Vi kikar där det finns fortfarande bolag som ska visa sina siffror. Sofie Gräsberg får som vanligt berätta om huvudnumren där. Det blir en lugn löningsfredag med några eftersläppande rapporter. Vi får bättre koll på sportmodesektorn när Björn Borg rapporterar. I tredje kvartalet hade de ju en rekordhög omsättning. Även Norva 24, Stendörren och Razers öppnar böckerna. Liksom First North listade Pagero som inledde året med en eskalerande budstrid med tre budande aktörer. Nu så äger Reuters över 80% av affärsnätverksbolaget. Och de vill ju avnotera det så fort de äger 90%. Men strax innan dygnet slår till fredag, det vill säga efter Toronto-börsens stängning på torsdagen, så rapporterar Lundin Gold. Sist så minskade de resultatet. På makrofronten så får vi vänta på de europeiska hushållens inflationsförväntningar från ECB. Men efter att tysk inköpschefsindex visar sig oväntat svagt för industrin så vill vi ju givetvis ha koll på IFOs företagsklimat. Väntat är att det kommer in närmast oförändrat på 85. Och så kan det ju också nämnas att i Kazakstan så väntas styrräntan sänkas med 25 punkter till 15%. Lite skillnad beroende på var i världen man befinner sig och så ser det också ut på världens börser. Stockholmsbörsen upp 0,5% i detta nu. Wall Street ser ut att lyfta mer, framförallt då Nasdaq ser ut att stiga 2% vid öppning, stärkt då av den här Nvidia-rusningen som vi väntar oss. Ja, jag tror ni har hört en hel del om Nvidia i dagens program. Ni får följa hur rapporten öppnar på di.se och sen så blir det säkert en del snack om det och mycket annat i Börsmorgon. Missa inte det, 8:15 med bland annat
annat Mikael Levin och Magnus Dager i studion, så det blir mycket trevligt. Ja, men det blir trevligt. Starta morgonen med oss på DITV och så säger vi tack för nu. Tack för idag.